jag lackade ju bilen med grundlacken första gången igår. Och idag ska jag slipa. Slipa till framförallt de ytorna man ser. Matta ner lite sådär, lite överhuvudtaget. Jag fick ju en liten gardin. Och jag tänkte visa hur man rätt enkelt tar bort en sån. Så häng med. Jag ska justera kameran så ni ser. Jag fick alltså en liten rinning här. Och då har jag sett på YouTube att man tar ett sånt här blad. Och sen så bara... Och sen så bara precis så kasar man lite här längs med och sicklar helt enkelt av toppen på det tills man, ja vad ska man säga, får en jämn och fin yta där man blir av med det här och där det börjar ta lite vid sidorna. Och sen så kan man då slipa det som vanligt. Och så får man det plant och fint igen. Jag var ju lite dum igår. Och gjorde ett litet misstag. Jag tog ju först och körde på de svåra ytorna. Som jag tycker man ska börja med det som är svårt för att komma åt och där man kanske stöter till när man sen ska ta det. Jag började med dem och tyckte det blev rätt så bra. Och sen så tog jag innerkanterna här. Innerskärmarna. Och sen efter det så såg jag hade missat lite så jag sprayade några omgångar till. Så hade jag lite färg kvar i sprutan. Ja, jag tänkte jag tar lite här på sidan igen. Men då hade ju de här hunnit att bli lite kalla och jag fick inte riktigt den blanka fina ytan som jag hade först. Så idag nu när jag slipat så mattat ner det igen så ska jag inte göra om det misstaget. Utan nu så vill jag ha det så fint som möjligt så att jag när jag sen lackar det blankt att det verkligen blir så blankt som möjligt. Men det ser ni, jag skavar av det här lilla överflödet och det kanske alla redan vet. Men jag tänkte jag visa den då. Så där är någon vits med att titta på min kanal. En del av er som har kikat på det har kommenterat vad är det för fräck musik du har i bakgrunden. Och jag har faktiskt lagt ut 2 stycken låtar på Spotify. Så om ni går in och söker efter Rilles Adventure så hittar ni 2 blueslåtar där som ni kan lyssna på. Jag kan faktiskt erkänna att jag tycker själv det är så pass bra att jag ibland sätter på dem här i verkstaden och hör lite på dem. Men nu finns de på Spotify. Så be my guest. Lyssna så mycket ni vill. Nej, nu ska jag göra klart för målningen andra gång. Det här är ju liksom... Det här är ju in i helvete skoj om man jämför med att stå och vira folie. För det är ingen höjdare. Jag har ju köpte ju de här kuddarna. Jag tycker faktiskt de är fantastiskt bra på den här typen av lite rundat material där det inte är faktiskt inte någon rak plan kant whatsoever. Utan det är väldigt runt och så. Man kommer åt bra och
det går liksom ner i botten på ett bra sätt. Jag gillar det. Så här att jag gick igenom lite med rakbladet på den där bucklan. Man kan väl säga att om man ska göra det här på färdig lack så får man ju vara lite mer försiktig än vad jag var. Men eftersom jag bara har grundfärg här så är det ju faktiskt inte så jäkla noga. Och igen, det är ju ett motorrum. Det är lite buckligt. Jag känner att det får vara det får vara liksom lite lagom nivå på effortsen här. Så det inte blir tramsigt. Eller tramsigt, att det inte blir överdrivet. Jag har ju planerat att behålla ytterlacken så som den är för tillfället. Och inte göra någon mega super renovering. Mest också för att jag kanske inte har möjligheter att lacka på ett så bra sätt när det är vinter. Det kan mycket väl hända att jag till sommaren när jag har kört och det börjar närma sig höst att jag känner att nej, vad fan. Jag vill ha lite puts på grejerna. Kan hända att jag gör en sån klassisk garagelack. Och lackar ute och puttar in bilen och får den till att torka här. Eller om jag lånar en lackbox och ställer mig i den. Det får vi se. Men inte just nu i alla fall. Dessutom är det ju betydligt bättre och enklare att lacka en skärm när faktiskt bilen går att köra till och från det stället där man står. Så då. Ja, det här ögonblicket att allt skulle vara kommit så långt så att det skulle gå och spruta lite grundfärg på. Det har jag verkligen längtat efter. Så det är faktiskt en liten fröjd att stå här och slipa lite nu. Jag ska också vara lite mer försiktig med slangen. Jag råkade stöta i här igår. På det lackade. Jag har ju bara renoverat motorcyklar och haft förmånen att kunna stå i en lackbox och köra dit med ramen och köra dit med lösa grejer. Det är väldigt enkelt. Men en hel bil är lite annorlunda. Kräver betydligt mer. Men det ska bli spännande det här. Se om jag kan lyckas få till ett fräscht motorrum som man känner sig lite stolt över och öppna huven och visa. Och kanske också, vad ska jag säga, jag är kanske lite ute efter den här överraskningseffekten. Där när man tittar på bilen och det är flagigt och det är olika färger. Lite så på lacken och den känns väldigt original från 64 och så kanske man då öppnar upp och så helt plötsligt så är det rätt så fint här inne. Det är lite en sån överraskningseffekt som jag själv, jag vet inte, jag tycker sånt är skoj helt enkelt. Vad tycker ni själva? Vad säger ni om det här projektet så här långt?
Det har varit jätteskoj om ni ville kommentera lite grann och berätta om era åsikter. Det är alltid intressant att höra vad andra tycker och hur de ser på saker och ting. Så berätta gärna. Jag förstår att ni som kan det här på riktigt, har synpunkter på hur jag gör det. För jag gör ju säkert inte helt rätt. Om det nu finns någonting som är sådär rätt och fel. Allting står lite i relation till vad vill jag uppnå och hur pass avancerad vill jag vara. Ett alternativ hade ju varit att behålla det som det var ju. Och bara fixa och köra lite en första säsong. Och det hade kanske egentligen varit det allra bästa. Men jag var lite rädd för att om det är för dåligt eller vad man ska säga. Alltså man får för mycket problem. Saker och ting fungerar inte riktigt och bränslepumpen lägger av och generatorn laddar inte och sådana grejer. Då tänker jag att ens äkta hälft till exempel kanske inte tycker det är så skoj att följa med, för att det känns som ett väldigt osäkert kort att åka iväg någonstans. Och då kanske det inte riktigt blir av att man använder bilen. Och det är väl absolut det sämsta som kan hända, att det ska bli något museiföremål som bara ska stå i ett garage så, om man inte vill använda den. Så det är också en liten anledning till att jag ska försöka göra det maskinella så bra det nu överhuvudtaget kan tänkas gå. Ja, nu får jag tvätta rent här. Då ska vi se om vi kan få till det här. Då börjar vi här inne där det är trångt. Så en tusan. Här får vi nog ta lite med pensel trots allt. När vi kommer ner här till de här riktigt krångliga partierna.
väldigt svårt att komma till. Som ni ser så kör jag med rundstrålen nu för att få så säker träffbild som möjligt och så lite yta som möjligt. Men det är inte heller så lätt att spruta med den på det sättet. Så, då ska vi se om vi kan.
Då går vi väl också in innan porten går ner. Ja, nu får det vara bra så här. Nu är det nog dags att hålla nyår, tror jag. Kanske städa upp här lite.